Vi ska ta ett annat med utbildning i språk. Det är enormt spännande vad som händer ute i världen just nu. Det bara skjuter iväg. Om ni ser på amerikanska universitet, där finns det 1000 kurser online. Många är väldigt bra. Och samma är det i England och Kanada. Men läser man den här veckan i tidningen i Sverige vad regeringen och andra föreslår, alla partierna föreslår, kommer man så här. Men det som finns nu, vi har ett systemskifte. Vi går alltså ifrån första generationens utbildning som har funnits i 4000 år. I Staden Ur för 4000 år sedan, om Abraham bodde där, så hade de väldigt fina skolor. Bra skolor i alla fall, men hade väldigt fina skolor och lättare att läsa då än det var nu. Då var de först i världen med att använda första tecknet eller första ljudet i på någonting man skulle lära sig som bokstav. Till exempel då ett tecken som var så här. Som är mamet. Mamet betyder hav på gammal hebreiska och gammal arabiska. Mamet är hav. Första bokstaven är M. Och sen hade man till exempel då bokstaven A som man uppfann då. Och då ritar man en oxe. Och så nu är det oxe på hebreiska heter Aleph. Och så ritar man då en kossa. Och den såg ut så här. Det var två horn. Två horn uppe så. Och så munnen och där. Sen kom den här med bokstaven småningom då via Byblos. Där var ordet Biblia. Ut till Grekland där det blev alfa. Och sen har man väntat helt varv och nu har vi bokstaven A i vårt språk. Det var så enkelt att lära sig då än nu. Men det nya nu på utbildningen det är att man lär sig betydligt snabbare om man har individuell utbildning än man är lite i en grupp. Man skäller på våra ungdomar att de inte hänger med på lektionerna. Totalfel, de är mycket smartare än vad vi är. De kan samtidigt sitta på en lektion, se på en video och prata med någon kamrat på mobiltelefonen och göra annat samtidigt. Gör de hemma, gör de också 3-4 grejer parallellt. Men det innebär att de är hypersnabba den vägen. De kan bara fokusera 8 sekunder i full på en och samma grej. En guldfisk klarar 9 sekunder, så något bättre. Men den där fokuseringen är viktig. Man måste alltså variera sina lektioner efter hur eleverna är. Och de är inte bara i klassrum. De lär sig en och en betydligt snabbare. 10 år snabbare. Och det finns massor av vägar att lära sig på. Se hur ungdomar lär sig i dagens läge. Ta 12-13-åringar. Talar ju engelska perfekt i Sverige. Är det tack vare grammatikundervisningen i skolan när man lär sig supinum och pluskvamperfekt? Eller vad är det? Ni vet, det är svaret på frågan där. Och de vill leka fram grejerna. Så när jag skulle göra en sån här språkkurs, eller då började jag där för något år sedan, för ett halvt år sedan. Då var min första tanke att nu måste jag forska fram vad som finns runt i världen på det här. Så jag kollade upp då alla kurser som fanns, egentligen som var moderna. Och tog fram en slags svensk kurs. Och vi ska ta nästa sång här. Där vi har med något gäng som är med och sjunger. Jag vet att många av er som har bra sångröst här. Vi sjunger den här sången ABC. Den ska man, måste man lära sig på ett språk någonstans. Och vi har en inspelning här som är på med Frälsningsarméns kör i Mölndal. Så är Lena här, vill jag ha fram henne. Hon är församling för den Frälsningsarmén där. Och Gunvo sjunger väldigt bra, vet jag. Och är Åke här. Åke fram också. Och vi har Sara och Maja sjunger ju väldigt bra. Fram här. Här har vi en körmick som det heter. Ja. Ta ner bort så den får plats här på. Jag tar den lite. Så då, så de kan se texten här. Då ska vi bara se hur man lär sig någonting med. Kom fram här bara Åke och. Ja, absolut. Men här, man ska se det också som upplever här. Åke är nämligen, har varit en sångarpastor här och världsberömd i hela Sverige. Ja.
och Gunvor en stjärnläkare. Har inte, hon är också Karina. Du sjunger jättebra, Karina. Kariba från Mallorca, Dres Mallorca kommer hon nämligen här. Hon har underbar röst. Och det kommer staden här, det är alltså en del av lektionerna. Det här med att lära sig att betona det bästa vägen via musiken. Om du läser en text så är det mors lille och le. Det är inte käckt, men sjunger du? Bang, bang, bang. Och så fann jag då någon sång som ni kommer med allihopa här nu. De här leder sången här. Jag kommer gå till mikrofonen här och skära er. Varsågod. Så gör man in på Svensk TV. FG. Ni är också häng med nu allihopa här. I-C-K-L-M-N-O Ja. Kom igen då. A, B, C, D, E, F, G, O, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, V, sex, sex, sex. Ni är underbara. Tack för det. Tack för det. Vill du sätta oss? Ja. Det är bra. Nej, det går inte. Ja, jag är inte heller Roger. Men nu är tanken att vi ska presentera lite här och titta på den här språkkursen som Roger nämnde då. Mitt namn Fredrik Lindgren. Det är faktiskt mer än 30 år sedan här nu i augusti som jag jobbat ihop med Roger. Jag började som skattejurist en gång i tiden på den skatterelaterade verksamheten som han då hade. Jag vill tillägga att Fredrik har gjort jobbet och jag har tagit pengarna och äran. Jag har en väldigt fin uppdelning där. Jag fungerar bra, Fredrik, va? Jag är torsk alltså. Ja, och så har vi Göran som ni har hört sjunga. Hej, hej allihopa, hej. Jag jobbar lite grann med just musik och inläsning av olika lektioner och skriva texter. Och jag kan bara säga att det är skitkul. Jätteroligt. Ja, det är en fantastisk upplevelse. Och så har vi Mats också. Ja, hej, hej. Och jag försöker hålla styr på hela det här projektet. Ser så att det rullar på framåt och att det vi gör är bra, helt enkelt. Och nu har ni ju sett ett par olika sånger. Vi hade den här välkommensången initialt som dyker upp när man kommer in som ny på kursen. Och så hade vi ABC här sett att lära sig alfabetet. Men det är ju lite som Roger säger då här att det finns en tanke bakom sångerna. Och det är framförallt det här med uttalet. Ja, till exempel att lyssna och få rätt betoning hur orden ska uttalas. Hur vissa ljud uttalas. Vi har en hel del mycket, mycket krångliga bokstavskombinationer i svenska som inte alls uttalas så som de ser ut. Så att få lyssna på det och memorera samtidigt är ett jättebra sätt. Och här har vi då ett exempel med just NG också. Får jag bara en kort kommentar med NG-ljudet där? Ursäkta att stör här, men det fanns någon som sa så här i Sverige här att du må inte kalla häxa, jag vara drottning. Och NG ska det vara och inte K mot slutet där. Kommer här. Häxa, din dom, släng, väx, lindom, din, lång, sträng.
Om man inte lär sig ängljudet där så lär man sig det aldrig, tror jag. Att härma, det är ju det som är grejen. Och Göran är då en av dem som sjunger in de flesta av de här sångerna i sin studio uppe i norr. Yes, Övertorneå vid polcirkeln där. Stämmer. Ja. Och hur många sånger kan vi tänkas ha i... Ja, den som vet, det är väl Roger. Han kan ju det här med matematik. 100. 100, okej. Okay. Jag har sjungit så många så jag kommer inte ihåg, men sen har vi några till som gör det, så att det är många och det är jättebra. Så sånger är alltså en central del i kursen. En annan sak också som man kan tycka då lite otippat egentligen att hitta i en språkkurs, det är ett antal olika spel. Och då kan man undra sig, varför hittar man spel i en språkkurs, Mats? Ja, det kan man undra. Lite grann så hänger det väl ihop med det som Roger pratade om. Nya idéer bort ifrån fyrkantigt klassrumstänk där någon talar om för en vad man ska göra. På en viss given tid. Lite korvstoppning. Men spelen fyller också funktionen att dels är det modernt. Många ungdomar idag är vana vid det. Framförallt så kanske man lär sig en hel del utan att så mycket tänka på att man lär sig. Man drar upp någonting på skärmen och det händer saker och det är roligt. Och omedvetet så lär man sig saker. I vårat fall så handlar det mest om att bygga upp sitt ordförråd. Och lära sig så många ord som möjligt. Man lurar helt enkelt eleverna att lära sig. Kan man säga. Ja, kanske lura inte låter så fint. Men det är ett stöd, ett hjälp i varje fall. Absolut. Vi har ju någonting där, ett exempel på sånt här spel är då bingo. Ja, vi kallar det för bingo eftersom det utseendemässigt ser ganska mycket ut som bingo. Kanske inte fungerar riktigt som bingo i den versionen som vi har. Eftersom då handlar det väldigt mycket om en människa som sitter framför en datorskärm. Och som sagt, man försöker lära sig ord. Man hör ord och ska försöka identifiera orden på en bricka med bilder. Precis en sån bricka med bilder som ni har i det fina programbladet som ni har fått. På sidan 4. Så det är ett jättebra läge att plocka fram den sidan, för vi ska köra en hypersnabb live-version av bildbingo. Och nu ropar bingo när ni är klara. Ja, vi får se vem som får bingo först. Normalt sett så är ju detta någonting för människor som har väldigt begränsad svenska. Och då går det i ganska lugn takt och orden hörs ett par gånger. Det kommer det inte göra nu. Det kommer gå fort och ni får bara ordet en gång. Alla ord kommer, alla bilder kommer inte finnas på eran bricka. Men ni bara ringar in det ni hör. Och när det blir bingo så hoppas jag höra ett rejält bingovrål. Okej? Okay? Det var ingen bra vrålträning. Okej? Okay? Okej, okay, då kör vi. Okej. Okay. En bil. Ost. Ett tåg. Vatten. En hund. Ett äpple. En taxi. En fisk. Ett bröd. Pengar. Kaffe, en sko, en telefon, ett bord, Sverige, en buss, en dörr, en flagga, en lunch. Ja, det var inte många som hängde med där. För eftersom alla har samma bricka så borde alla ha fått bingo samtidigt. Åtminstone alla som hängde med. Men det var bara två. Eller en kanske. Det blir en extra bok i pris där till de ja, två. Ja, precis. Och några karameller. För det har vi där nere. Det är då ett exempel på bingospel som finns. Och det finns ett antal olika sådana här bingo då i programmet.
Men det är inte bara det som finns som spel. Vi har också annat, eller vad säger du, Göran? Ja, det stämmer. Dels finns de inne i de här lektionerna. Kursen blir svårare allt eftersom. Men så finns det också en spelautomat här. Det kan inte bli mer pedagogiskt. Då klickar man på den. Och bingo körde vi nyss, fast det gick som det gick. Vi kör, kan testa ett som heter fallande frukter. Då finns det då olika nivåer på det här. Det går, blir svårare och svårare. Vi kan testa den här första. Ska det bara komma lite ljud här? En apelsin. En apelsin. Titta, det kommer den. Då klickar jag på den. Och inte på den och inte på den. En gurka. Ska vi se. En gurka. Ja, men det där var ju en gurka. Åh, höj, det var fel. Ja. Det var fel. Så där ser gurkorna ut i övertålen. En avokado. En avokado. Den tar vi. Och det här spelet visar jag åt några nya lända i Övertorneå. Jag fick dem inte att sluta. Så nu måste vi fortsätta här. Nej, vi ska spela klart. Så ser den ut. Nu har ni sett den. Då testar vi det andra spelet. Jag ville inte visa när jag började missa. Det blir lite pinsamt. Det kallas för risk. Risk. Och det tror jag en liten ordvits av Roger där, för det är jeopardy eller fara eller risk. För det påminner om det nämligen. Vi kan ta familj, risk, familj. Och då gör man så att jag kan sänka den här musiken, för den har jag själv gjort, så jag har bra, får sänka den. Då får jag alltså välja svårighetsgrad och ämne. Och då tar jag till exempel jag tar familj 200, jag satsar hårt här. Pappa, barn, mamma. Okej, ska jag svara? Nej, jag kan inte svara än, jag måste göra något också. Jag drar, oj, den fastnar här. Drar den dit och hoppas att det stämmer. Och den dit och hoppas att det stämmer. Och den dit. Det värsta är att det är på tid också. Ja, jag hann. Och då får jag 200 poäng. Och så fortsätter jag så där. Kan ta väder. 100 då. Jag vågar inte satsa hårdare på det. Vädret. Det är ju som svårt. Hur är vädret? Det regnar. Aha, aha. Fel. Hur är vädret? Jaha. Visste jag inte det. Då blev jag av med mina poäng. Det var det värsta. Vi kör vidare. En sista. Vi kan ta tid. Jag tar en jättelätt så jag inte gör bort mig igen. Det är december. Det är vinter. Aha. Just det, då är det fel. Yes. Och så där håller man på, får man poäng. Och dessutom läggs de här poängen ihop. Så att man ser då sammanställt hur långt man har kommit och kan jämföra sig mot andra. Men det tar vi senare. Eller hur, Fredrik? Så funkar det. Ja, och det är då lite hur spelen ser ut och fungerar. Och går vi tillbaka till menyn, den här Sverigekartan. Då och titta på den så kan det också finnas andra saker. Ni ser här nere i södra Sverige så finns det någonting som ser ut som en bokhylla. Och i bokhyllan där så har vi ett antal böcker. Och det är typ de böckerna som delats ut där ni kom in här. Det är böcker som är ganska så gamla, de är minst 70 år. Vi har då haft personal som har skrivit om de här texterna till mer lätt svenska, kortat ner dem så att det ska vara lätt att ta till sig de här texterna. Och hur tycker vi det där funkar, Mats? Det enkla svaret är väl att vi inte har gjort någon riktig marknadsundersökning på det. Men om alla jättesnabbt läser igenom böckerna nu så kan vi ta det innan Roger kör akt 2, kanske. Ja. Nej, skämt åsido. De är främst väldigt, väldigt bra lästräning. När ni tittar i dem sedan så kommer ni att se att språket är väldigt förenklat. För en person som är van vid att läsa på svenska så kanske det till och med är så förenklat så att man känner att det kan vara lite svårt att hitta sammanhanget. Men det är väldigt bra sätt att lära sig strukturen på en text och läsa och få extra mängdträning.
Och det är stor text i dem. Och det här finns också då inne i programmet här, så att man kan lyssna och läsa samtidigt. Och vill man gå till YouTube så kan man där bara lyssna på de här texterna om man skulle vilja det. Och det här är någonting som du har hållit på med, Göran, mycket lägga tid på att läsa in de här texterna. Det stämmer, ja. Jag får textmanus och så går jag in i min studio och så läser jag in. Och då gäller det att formulera sig rätt och så vidare. Sen är nästan det största jobbet är faktiskt att redigera efteråt. För man tänker inte på det, men när man läser saker och pratar så har man en massa konstiga ljud för sig som inte andra människor gärna så vill lyssna på. Det är smackande och det är andningar och grejer som låter konstigt. Men jag har fått godkännande av Roger, så jag kör på. Det är inte mer än det. Härligt. Och då kan man ju fråga sig, ja, den här språkkursen, är det bara sång och spel och böcker i den? Eller finns det något som man skulle kunna klassificera som normala lektioner, Mats? Ja, normalt är ju ett väldigt relativt begrepp som alla känner till. Ja, alltså det som vi har tittat på nu är kringmaterial, får man väl nästan kalla det. Basen är förstås ett antal språklektioner som i svårighetsgrad börjar nere i södra Sverige. Och sen så kan man jobba sig uppåt mot allra längst upp mot Görans trakter. Där är det svårt. Det är svårt hemma hos Göran. Men eftersom hela idén också att det inte ska vara så fyrkantigt, så kan man utifrån förmåga hoppa in precis var man vill och känna sig fram. Och behöver inte ta lektionerna i någon särskild ordning. Men det är såklart själva basen. Är det bara att köra på med det här programmet, eller måste man registrera sig eller någonting sånt där? Det svaret på den frågan är både ja och nej. Man kan bara köra på. Det kan man göra och ha jättestor behållning utav det. Men det finns inbyggt i språkkursen ett slags poängsystem. Naturligtvis igen för att öka lusten lite grann. Alla har en liten tävlingsmänniska inuti sig och vill gärna förbättra sina resultat. Så därför har vi ett poängräkningssystem. Och vill man att det ska aktiveras så måste man först registrera sig. Och det gör man genom att klicka på våran spelguide där nere i hörnet, Mose. Och så skriver man in ett namn. Ja, Mose, det är jättefyndigt. Det är Roger igen. Man väljer ett namn och det kan vara vad som helst. Bara man kommer ihåg det så är det bra. Och sen är det bara att köra. Det finns en annan fördel med det också. Det är ju det att flera kan använda samma dator. Och så kör man, när man loggar in som sig själv, så fortsätter man där man var, så man slipper leta fram det. Och jag kan också jobba med den här datorn och så kan jag gå till en surfplatta någon annanstans 3 dagar senare och fortsätta från samma ställe. Det tycker jag är väldigt praktiskt. Ja, och om det inte räcker att tävla mot sig själv och förbättra sina resultat hela tiden, så har vi också en månadstävling som rullar på hela tiden. Där vi kan se de som har varit mest aktiva i kursen och hur mycket poäng de har fått. Går du att få upp den bilden, Göran, tror du? Yes, då ska vi se. Results, där har vi en prispall. Och vi ska se om den går igång. Har vi sett? Oj, titta. Det är någon som heter Eva här som leder i augusti månads tävling med 360 points. Hasan är tvåa. Han hasar efter lite grann. Och sen har vi Ayman, Naibola och Thomas där. Och det är lite spännande. Som du sa, vi har den där lilla tävlingsmänniskan i oss allihop. Och då är det lite extra kul att testa sina... Oj, det var många här. Vad kul. Sina kunskaper och hur långt man har hunnit. Det är en liten sporre. Helt enkelt. Jag skulle nämna kanske att det finns ett lexikon också. När man kör igång så trycker på start, så kommer en karta här. Och då finns det, så kan man klicka, om jag nu, jag är ju en halvfinne, så jag kan klicka på finska då. För det här är ju alltså tillämpbart även för finländare. Då kan jag översätta sidan, men det vill jag inte just nu. Men jag klickar där, då har vi ett lexikon. Och då kanske jag skriver, vad ska jag skriva då? Hus. Talo. Hus, talo. Det stämmer. Det finns till och med radhus här och sjukhus. Ja.
Och det är väldigt praktiskt när man kör fast. Om man nu jobbar ensam och kör fast, då har man den möjligheten att kolla vad var nu det där för ord. Vi har 20 lexikon inlagda just nu. Det blir en 50-tal sedan om ett år ungefär. 20 språk nu och ett 50-tal om något år, ja. Mm. Och lägger man in här, registrerar sitt namn och språk. På varje lektion får man fram sen från början de ord som ligger i den lektionen översatt till sitt eget språk. Som azerbaijanska eller somaliska, vad man nu vill ha. Mm. Arabiska, hebreiska. Precis. Värt att notera också kring den här kursen, det är inget som är sagt, men det här är ju då helt gratis. Allting är egentligen framtaget genom donationer från Akelius Foundation, så att verktyget, programvaran, ligger tillgänglig för alla och en var att utnyttja hur mycket man vill. Ingen reklam eller någonting sånt där finns med i det heller som finansierar det hela, utan det är helt finansierat via donationer så att säga. Vi har ju också något som heter STUS. Ja, det är värt en applåd, Roger. Vi har också något som heter studiekort som delades ut där borta. Flashcards, vad är det för någonting, Mats? Flashcard är en väl beprövad variant när man försöker lära sig ett nytt språk. Jag har själv använt dem en hel del, jag är inte just de här, men jag studerade japanska en gång i tiden och då är väldigt mycket krångliga skrivtecken att lära sig. Den enkla funktionen är helt enkelt att man i våran variant så har vi en bild på ena sidan. På andra sidan står det vad bilden föreställer. Så helt enkelt ett sätt att memorera ord och man kan använda dem på flera olika sätt. Enklaste varianten är förstås att ha en liten bunt i fickan som man kan ha med sig vart som helst. 20 stycken kanske, när man har lärt sig dem så tar man 20 nya och så kör man på. Men då här kan man också använda i ett klassrum till exempel och göra lite mer tävlingsvarianter av dem. Lite åt bingohållet att någon ropar ett ord och det gäller att identifiera rätt kort till exempel. Och hur ser framtiden ut? Hur är det tänkt att det ska vidareutvecklas det här? Finns det mer grejer på gång? Projektet som helhet menar du? Ja. Ja. Det ska väl utvecklas en väldig massa. Vi har jättemycket arbete kvar att göra. Dels så ska naturligtvis den svenska språkkursen i sig växa. Vi har ganska mycket material nere i södra delen av Sverige. Inte så mycket där uppe. Så det kommer vi fortsätta arbeta på. Samtidigt så har vi sidoprojekt kan man kalla det till exempel. Som det vi kallar körkort. Som hänger ihop lite grann med det här. Det är helt enkelt frågan om att ta fram ett material för att ta sig igenom teoriutbildningen när man tar körkort. Någonting som är såklart ganska språkligt besvärligt. Språkligt besvärligt nog för många svenskar. Ännu värre om man inte kan prata svenska. Det vill jag lägga till där att de här körkortslektionerna, där har vi också 10 sånger specialskrivna med en kompositör där. Sen hur man kör in i en rondell mellan reglerna och de är gjorda också för att det ska passa vända svensk som ska ta körkort. De har massa spel, du kör över en heldragen linje och du skjuter dig i bilen om du kör fel och sådär. Och du får order att svänga ett helt håll och du kör fel och skjuter det. Det är många spel och det är bingospel där med alla sådana här vägmärken och liknande. Den är även för alla som vill ta körkort. Ja, för det är ju också värt att säga, även om man har svenska som modersmål så finns det ju många som har svårt för att läsa och skriva. Och ett förenklat material hjälper dem också, förstås, på många sätt. Och andra grejer som är på gång, det är att vi också har påbörjat översättning av den här språkkursen. Så att vi håller på för fullt och översätter den till tyska. Tyskland har också tagit emot, liksom Sverige, mycket flyktingar. Naturligtvis än mer flyktingar i Tyskland för att de är mycket större. De har tagit emot över 1 miljon flyktingar. Och då tanken att det här ska vara ett bra hjälpmedel för dem. Vi håller också på att översätta den till engelska. Och i dagsläget så är det faktiskt inte mindre än 20 personer som håller på och jobbar med de här grejerna. Och några av personerna såg ni när ni kom in. De stod och delade ut böcker. Ni kan väl ställa er upp där nere och vifta, ni som jobbar med språkkursen. Kom fram. Ni kan komma fram här, ja, till och med, tycker Roger.
Vi ser på er. Och här har vi, först kommer då Julia fram. Julia, hon är journalist. Hon jobbar framförallt med lektioner, med böcker, med tryck och sådana saker. Hon håller också på med en speciell produktion som heter Leka svenska. Det är Julia. Sen har vi också Parna här som är expert på storyline. Och storyline är det verktyget som hela kursen är byggd i. Och det är för övrigt också någonting som vi internt inom Akelius jobbar för fullt med och tar fram tusentalet egentligen interna online-lektioner som ska beskriva hela verksamheten, allting kring hur fastigheterna ska hanteras, hur vi gör investeringar och så vidare. Tanken är då att alla som jobbar inom Akelius på ett enkelt och snabbt sätt ska kunna lära sig alla de saker de behöver med hjälp av de online-kurserna. Så Parna då, hon som sagt, hon jobbar mycket med storyline och är den som ligger bakom de flesta av spelen som vi har. Sen har vi också Rico, och Rico han jobbar med översättning av kursen till engelska. Vi utnyttjar en del studenter inom SFI för deras språkpraktik. Så kommer de till oss och översätter då kursen från svenska till deras modersmål. Och så har vi också Olga här som jobbar då med layout och illustrationer. Olga kommer från Ryssland. Hon kom till oss på sån språkpraktik och har idag fått anställning. Så det här är då några av de personer som jobbar. Mats som sagt var övergripande ansvar. Göran uppe i Övertorneå spelar in. Och du har frugan där uppe också som jobbar. Ja, jag har kvar frugan, ja. Hon heter Sofie och hon jobbar med inläsningar. Men främst producerar texter. Och nu har även börjat med lektioner. Men också sociala medier, och det känner ni till. Jag gissar att ni brukar vara ute på Facebook och vad det nu kan heta. Och när ni är ute på Facebook, då vill jag att ni går och likar, gillar Akelius språkkurs svenska på Facebook. Kommer ni ihåg det? Akelius språkkurs svenska. Då gillar ni den, så kommer vi att stiga som en raket där. Ja, fantastiskt. Sen har vi dessutom personal i Haparanda. Vi har ytterligare 6 personer i Göteborg som jobbar med det här. Vi har ytterligare 2 personer nere i Sjöbo. Och vi har också anställt våra 2 första tyskar nere i Berlin som då jobbar på för fullt med detta. Och innan vi lämnar språkkursen kanske vi skulle köra en liten övning här som inledning på pausen. Vad säger du om det, Göran? Ja, vi ska väl försöka i alla fall, fast det är så trångt om saligheten. Men det här är ju en ganska rolig övning. Är det frivilligt, Roger, eller är det obligatoriskt? Obligatoriskt, jaha, okej. Okay. Jag gör som Roger säger. Här klickar man på noterna där. Då ser man som har producerat musik. Och här är jag och min dotter då, Alma. Om jag nu bara får igång det här. Ni kanske räddas här av datastrulen. Det står att den väntar. Jaha. Jag testar. Där kommer den. Hörrni, vi har ju lite somrigare än så här uppe vid tåg, så ni inte blir oroliga. Nu har vi, det är lite höst, men inte riktigt så där kallt. Det där var tidigare. Här kommer då en låt som jag tycker vi ska köra tillsammans som heter Huvud, axlar, knän. Och ni vet ju att den där sjunger man ju inte bara. Kom igen, då står vi upp. Ställ er upp. Ni får ta det lite vackert så ni inte slår huvudet i framförvarande stol. Är ni beredda? Är ljudtekniken beredd? Då kör vi. Vi följer de här skoleleverna från Hedernäset, heter ni med friskola heter den. De är mycket vassa på det här. Är ni redo?
Det var lite tveksamt. Men vi kör! Jag ska bara visa, min dotter Alma, hon tyckte att det räcker inte med den. Det finns en andra vers och den här slipper ni köra nu så ni kan sitta ner. För jag tror inte ni har tränat på den här. Men hon kom på att nej, men vi kör en vers till och den går så här då. Är ni beredda? Jag tycker det räcker så där. Men visst var det kul? Vilken idé!